Hallå! Här sitter jag och chillar bakom, eller framför, Habichtsburg, som betyder örnnästet. Och varför gör jag det? Jo, eftersom jag nu ska berätta om familjen och släkten Habsburg. Och de här Habsburgarna, de var en väldigt rik och inflytelserik släkt som mellan 1200 och 1900-talet nästan alltid hade minst en familjemedlem som satt som kung eller drottning på någon tron i Europa. 1273 valdes Habsburgska släktens överhuvud Rudolf till och med till kung av de tyska furstarna. Han blev då kung i det tysk-romerska riket. Vad han gjorde 1782 var att han gav Österrike till sina söner Albert och Rudolf. Och från 1282 så blev Österrike Habsburgarnas land framför alla andra, vilket man kan tycka blir förvirrande eftersom de är från Schweiz. Men efter 1282 så är det liksom Österrike som är Habsburgarnas hemland, om man säger så, som de själva ser det. Och Österrike är en jätteviktig spelpjäs för det tysk-romerska riket. Tyskland och Frankrike håller på att kriga fram och tillbaks med varandra under hundratals år. Alltså, det tyska riket hotas av Frankrike, och för att kunna stå emot Frankrike och deras militärarméer så måste det tyska riket be Österrike om hjälp. Vilket Österrike gärna gör. I gengäld så väljer det tysk-romerska riket nästan uteslutande alltid en person från Habsburgarnas släkt att sitta som kung i det tyska riket. Så egentligen kan man säga att Habsburgarna styr både Österrike och det tysk-romerska riket.